Tja, välkommen tillbaka med GTA Online. Idag hänger vi här och vi kör på Elegy. Vi ska välja bil ska vi göra. Och sen så ska vi racea. Vi har Windmill Pranks Land Race 6 av 8. Vi all love Windmill, så det vette tusen alltså. Det är tvek på den alltså. Den här playlisten har varit det roligaste någonsin helt seriöst. Men den är ju rätt insane alltså. Den är rätt insane. Jag hoppas att ni kör färdigt de två racen. Jag har en buss som går om seriöst 15 minuter. Jag vet inte om jag kommer in. Jag vet inte om jag kommer in. Men jag hoppas på bästa. Vi får racea snabbt hörni. Cool lineup med bilarna alltså. Det är två race kvar, så jag hoppas på bästa. Jag hoppas in här. Pray for L22. Att L22, jag hoppas L22 hinner med bussen. Kommentera under kommentarsfältet. Jag hoppas också det alltså. Verkligen. Åh, Parasite bara kör lite tvåhjuling där. Och jag vill inte knuffa honom, jag är nära. Och vi ska upp här. Och vi ska in i vindkraftsparken såklart. Bra tider alltså. Bra tider. Bra tider. Nej. Nej men snälla. Nej men snälla. Okej, okay, nice. Överlevde. Överlevde, blir inte tagen av. Vilka färger! Oj, jäklar! Snälla mig! Åh, jag kissar på mig! Åh, jag vet inte hur jag ska knäppa. Jag bara, vi klarar. Så bam, kommer flyget istället. Man tar den rätt i näsan. Och man blir hårfärgad! Jävla taskigt. Spelet hatar oss, hörde. Vi ligger bra till i spellistan. Jag vet inte hur vi kommer ner till det för vi fortsätter betala de mikrofärgerna. Okej, nu kommer vi klara. Nu, hallå! Hallå igen! Varför blev vi så bombade? Vad är det som händer? Så taskigt. Så taskigt, kom igen. Alltså igen, hallå snälla dig. Vi ligger sist. Jag kan inte klara det, det är helt omöjligt. Alltså ska vi bara gasa in eller ska vi försöka tajma det? Alltså det finns inte. Spelet hatar oss. Vad är det, jag ska hinna med bussen. Hallå, kom igen, nu då. Alltså så blir vi alltså vad är det här? Vad är det här, hela tiden. Varenda gång. Okej. Alltså igen, jag kan inte ens tajma den. Jag kan inte göra någonting. Vi kör bara, jag håller bara inte med. Jag litar på att, men alltså, vad är det här? Spelet hatar mig. Jag håller inte med igen. Alltså sådär, jag trodde jag hade den som kom i spel. Alla andra har klarat den. Alltid varenda person, men inte vi. Vi är klar. Okej, vi är klar, snälla bli inte tagna nu. Det hade varit, alltså. Spelet hatar oss hörni. De har redan kommit i mål. Vi har inte ens kommit förbi första. Och så igen. Spelet hatar oss. Vi har inte ens kommit förbi första checkpointen. Jag har tagit en checkpoint. Folk har kommit i mål. Folk sitter och dricker bira och väntar på att vi ska köra färdigt. Alltså vi kommer ju bli DNF-ade så hårt. Vad är det som händer? Alltså vad händer? Vad spelet hatar oss? Alltså spelet hatar oss verkligen. Alltså wee. Och jäkla I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Everybody yeah. Okej, okay, nej. Alltså det där var ju... Alltså jag gillar Sveriges trupa sitta där med sin comet och chillar. Bara ser han oss komma fler än såhär 300 km/h upp i luften och bara såhär I'm a bird now. Alltså han tog en comet på det här racet. Tveka ifall det var det bästa valet. Alltså kometen är asnice, men det är ju en driftbil på... på 1000% alltså. Ja, vi får en DNF. Alltså... Spelet har, alltså ni såg det där var oskönt. Det där var taskigt av spelet alltså. Det där var, jag kunde inte göra någonting. Jag gjorde typ 40 försök och den bara nej inte den här gången. DNF Lord, jag är, alltså verkligen, inte typ såhär Chris Whippet som är DNF Lord eller någonting. Inte han som, jag tror han har en t-shirt som såhär DNF Lord på liksom. Ja, det var första DNF:en på typ 50-60 race eller någonting. Känns inte bra. Ja, jag hoppas in med bussen. Vi har två race till här, jag kommer aldrig in med bussen alltså, det finns ingen chans i världen. Men ja, tack så mycket för att du tittade på avsnittet, glöm inte att like och så syns vi nästa avsnitt på GTA Online.